Oj, hon är läskig, akta här. Mamma är mamma, var är mamma igen? Här, nu får du på den. Du får den. Jo, så blir du lika läskig som jag. Får du den? Får du den? Oj, vågar du krama häxmamman? Prova den. Vågar du krama häxmamman? Åh, ascoolt! Det fick väl du på den där näsan? Ja. Du kan bli en jävel med... Får se på det, Erik. Ska jag prova den? Jo, prova den.